Ordet köttberget, vad tycker du om det sättet att beskriva vår generation? Jag har aldrig kallat mig för orvar eller köttberg. Eller... Har du aldrig känt att andra tycker att det som att är... Att jag är ett köttberg? Detta är liksom, köttberg av 40-talister som vi 60-talister ska liksom föda. Så de sitter som någon slags enda stor jättekropp orvar i hålet och hindrar all utveckling. Och... 6, 5, 92. Jag heter Claes Elfsberg. Jag har presenterat nyheter i Sveriges Television i hela mitt vuxna liv. God kväll. Jag är också 40-talist. Har du sagt till honom? Slutord. Jag tillhör det så kallade köttberget, eller jätteproppen Orvar. Efterkrigsbarnen som gjorde uppror och fick hela härligheten. Och nu ska jag pensioneras. Men jag tänker inte göra det utan åtminstone lite buller på gång. Tillsammans med 12 generationskamrater ska jag göra ett bokslut över vår generation, 40-talisterna. Vad är det för tid vi verkat i? Vad har vi åstadkommit? Och vad har vi ställt till med? Här är Köttberget. Checkar ut. Vi har åstadkommit så fruktansvärt mycket bra, men en sak som inte har varit bra på det är klimatfrågorna. Västra rövargänget. Vi gör ett tonårsuppror, vi var först med det. Och sen gjorde vi ett politiskt uppror, så vi är inte att leka med. Jag undrar om vi har varit så bra. Solidariteten har liksom utgått till förmån för någonting annat som jag inte vet riktigt vad det är. Det sämsta vi har gjort tycker jag är att vi har lämnat våra värderingar. Och att vi inte förstod värdet i den frihet vi levde i. Att vi inte kunde förvalta den bättre.